Välkommen till Queen Champions. Ja, här sitter jag med ett jättepaket. Ja, vad kan det innehålla, tro? Ja, jag misstänker att det ska vara en viss release som släpptes igår faktiskt. Jag kom precis innanför dörren här och tänkte kolla efter vad det är för någonting. Så, oj. Ta bort den. Och vad kan man misstänka finns här inne då? Man använder sådana här liten... Så här. Den glänser lite fint. Jo, ni har ju fattat det själva. I serien Brian May Gold Series kommer då projekt nummer 3. Vi har ju tagit del av Back to the Light, debutalbumet. Och Another World, hans andra soloalbum. Det här blev ju ett projekt som egentligen kanske inte var så avsiktligt att bli något jättestort från början, eftersom han gick in med några vänner och bekanta och spelade in i en studio i Los Angeles, det här Starfleet Sessions då, som blev en EP kan man säga. Den kanske lanserades som en LP, men det var ju egentligen 3 spår. Om ni vill veta mer om Brian Mays Starfleet-projekt och var just det här projektet kommer ifrån, så att säga. Eller vad ska jag säga, konceptet, var det kom från och inspirerade honom. Det var väl hans son som inspirerade honom, den här japanska tv-serien här som inspirerade Brian. Han är ju väldigt mycket för sånt där, lite, ska man säga, han är ju en stor Star Wars-samlare också, vet jag. Kanske inte så där väldigt offentligt, men det är han ju. Han gillar ju det här med Flash Gordon och allt det här. Lite grann det här som kommer från den tecknade världen. Mm. Så här är den då. Och man får väl göra en djupdykning i den igen då. Och nu äntligen kanske få verkligen lyssna igenom den på riktigt. Nu får vi ju remixar och sånt också. Mycket förbättrat ljud jämfört med det som var på 80-talssoundet som var då. Det är ju väl, det jag har hört hittills är ju att det är väldigt troget sitt sound som det var då. Men när man förbättrar ljudet med trummor och annat och förbättrar nivåer och sådana saker, så blir det en annan upplevelse helt enkelt. Så kolla in det. Kolla in Brian May och på hans sida, brianmay.com. Och sen finns det ju på Queen Online också en länk till när han gör sin unboxing. Och då får vi ju verkligen alla förklaringar kring det här. Vi har den röda vinylen, CD1 då, nya editerade versioner och sådana saker som inte varit utgivet, till exempel radiointervjuer och sånt där också. Och sånt han gjorde precis när han var i Los Angeles på Record Plant just den här perioden. Live-framträdanden och sånt han gjorde också. Sen har vi ju den här CD2 då, som är fantastisk. Där får vi höra alla sessionerna, alla tagningar liksom. Kolla in det. Intressant. Nu finns det ju redan ute, man kan ju lyssna på det mesta på Spotify och sådär, men man får ju en helt annan upplevelse. Den fysiska känslan är ju något helt annat när man får en box, så är det ju bara. En annan sak som jag ska tipsa om, det är ju Classic Rock nya numret, det får ni inte missa. They Wanted the World, och den handlar ju om debutalbumet som fyller 50 år nu den här månaden och allting och sådär. Så att, och här i finns ju också fantastiska bilder från just snacket omkring Starfleet. Härlig bild där på Eddie och Brian. Härligt att se hans Frankenstein-design där på gitarren. Den röda där. De matchar varandra rätt bra där tycker jag. Och så här finns ju med också i boxen den bilden på gänget som spelade. Ja, roliga saker. Så har roboten där också. Nya Classic Rock, missa inte det. Och en box som man inte heller får missa tycker jag. Och vi hörs och syns på Queen Champions Low Cost Sweden.